Maybe we're standing on the threshold with our eyes open wide. Let the river keep on flowing. We can reach the other side. Caught in an endless revolution under helicopter skies. When to lose becomes unthinkable. And to win is the only side. Jag ska läsa Roland Ernebros tankar över texten som är för den här söndagen. En man hade en vingård och det var skördetid. Han behövde alltså folk som kom och hjälpte till med skördarbetet. Och därför gick han ut och lejde in arbetare. Och han kom överens med dem om en ersättning och de började jobba. Men ganska snart insåg vingårdsägaren att de personerna inte skulle hinna med allt som behövdes göras den dagen. Därför gick han ut efter ytterligare ett par timmar och lejde flera arbetare, och det gjorde han flera gånger under dagen. Han gjorde det även vid nionde timmen när arbetsdagen nästan var slut, och även då kom det människor som inte hade fått något jobb tidigare under dagen. Så blev det dags att få lönen. Ägaren hade kommit överens med dem som kom på morgonen att de skulle få en denar om de jobbade hela dagen.
Han började med dem som hade kommit sist och de fick en denar. Då var det ju ganska logiskt att tänka sig att de som hade jobbat hela dagen ändå skulle få mer, trots att de från början blivit lovade en denar. Nu blev det inte så, utan de fick sin denar och ingenting mer. Det där upplevde de naturligtvis som djupt orättvist, och så reagerar vi nog lite till mans när vi läser den liknelsen som Jesus berättade en gång. Någon undrade till och med om vi överhuvudtaget ska läsa en sån här text som så helt strider mot det som de flesta tycker är rätt och rimligt. Personligen tror jag det finns en risk med att försöka plocka bort texter i Bibeln som vi tycker är svåra och jobbiga. Då riskerar vi att något av själva essensen i Bibelns innehåll går förlorad. Exempelvis blir talet om förlåtelse ganska obegripligt om man inte vet vad synden innebär. Därför tycker jag att det finns anledning att borra djupare i de texter som bjuder på ett visst motstånd. Jag skulle vilja göra följande reflektion utifrån den här liknelsen. Jag kan tänka mig att vingårdsägaren hade gjort en bedömning i förväg av hur stor skörden var och hur många arbetare det skulle krävas för att kunna bärga den inom rimlig tid. Säg bara som ett exempel att han tänkte att om han fick 10 personer som plockade 1000 druvor i timmen så skulle det ta 10 timmar att få in alltihop. Han går ut och får tag på 10 personer och han gör upp avtal med dem om ersättning och så börjar de jobba. Men ganska snart inser ägaren att de här arbetarna kommer inte att klara den här uppgiften och i synnerhet inte inom den tidsram som han satt upp. Då kan man tänka att han hade 3 alternativ. Antingen kunde han ha sparkat allihop och sagt att de inte höll måttet. Eller så kunde han tagit fram slavpiskan och tvingat dem att jobba dubbelt så hårt i den starka solhettan. Slutligen kunde han ha sagt att eftersom ni presterar hälften mot vad jag förväntade mig, drar jag av 50% av lönen. Nu gjorde han ingenting av det här. Istället gick han ut och lejde in fler arbetare, vilket i praktiken innebar att han sänkte kraven på de som arbetade. Det var ju fler och fler som fick dela på samma mängd arbetsuppgifter. Vingården eller skörden växte ju inte under dagen. Men trots de sänkta kraven sänktes inte lönen, utan den låg kvar på samma nivå som tidigare. Hur många arbetsgivare skulle erbjuda sina anställda ett sådant avtal? Och hur hade de som jobbat hela dagen kunnat få den förmånen om det inte hade kommit folk under dagen och stöttat upp dem? Men hur många tänkte på det här när man klagade på att vingårdsägaren var orättvis? Då såg man bara det som andra hade fått, men man glömde fullständigt vad man själv hade fått ta emot. Alla fick lika mycket, men frågan var om någon hade förtjänat vad de fick. Så när vi tycker att livet känns orättvist kanske vi ändå bör fundera över vad vi egentligen har fått. Har vi egentligen fått så mycket mindre än andra? Vad är det som säger att vår kamp är så mycket hårdare än andras? Tänk om den största orättvisan är att vi får så mycket mer än vi förtjänar. Vad var det då som vingårdsägaren uppskattade och belönade? Jo, jag tror det var arbetarnas villighet och beredskap att komma när han kallade på dem. Det avgörande för honom var inte hur mycket eller hur länge de hade jobbat. Det Gud uppskattar och värderar är vår villighet att gå när han kallar, oavsett hur mycket eller lite det kan verka i människors ögon. Den som går in i Herrens tjänst får förr eller senare sin lön. Amen. Thank you.
pessimistiskarna har stugit sig in i våra hjärtan. Och det blir fler och fler som börjar köpa med sanningen. Vi som var så säkra börjar undra över vad som är det bästa. Men vad värre är, jag kan knappt tänka det här. Men det verkar som om Jesus har den borta, han ska komma igen. Pessimismen föder handlingsförlamning. Låsången tystnar och byts mot jävla ljud. För när stämningen och våra känslor utsätts i sjön, ja då ger vi upp så lätt och blandar ljud för allt som gått snett. Och vi börjar lita mera på själva än vi litar på mig. Take a stand here. Som blåser omkring.